Hallå, Ghostman13 på YouTube här. Till att börja med vill jag säga att jag är väldigt förkyld, så att därför låter det lite konstigt idag. Jag tänkte köra en unboxing på ett paket som jag har fått ifrån sigoteket.se. Det är tredje gången nu tror jag som jag får från dem, eller fjärde, jag minns inte. Jag har gjort ett par videor innan, med andra ord. Men de är så otroligt nöjda med det jag gör, så att jag har fått chansen att göra ytterligare en gång. Vi kör väl igång. Får vi se vad den innehåller. Det här är alltså utav märket Ego, eller Ego, jag vet inte om man säger det riktigt. Svart, fin väska, som alltid. Och om man öppnar upp här. Här har vi då en enkel instruktion. Hur man kommer igång med sin e-cigarett. Och även då hur man fyller på. Jag kan lägga den på sidan. Som ni ser här så ligger det 2 stycken. Och varför gör det? Jo, för att det här är ett dubbelt startkit. Du kan köpa det här på sigoteket.se och priset ligger på 299 kronor om jag inte minns helt fel. Så låt oss nu gå igenom vad man får för 299 kronor. Vi har då en nålflaska. Det är bra. För vissa flaskor, som här då, har inte någon bra nål, utan det är ganska så stor öppning, och vissa såna här är ganska svåra att fylla på då. Vi har den här. Väggadapter. USB. Så att du kan ladda din e-cig när du tar med den. Vi har då själva laddaren. Som alltid. Den här USB-kabeln sätter du där i. Alternativt då att du laddar den i datorn. Där har du en liten LED-lampa som visar när den laddar och om den är färdigladdad och så vidare. Här som alltid skruvar du dit e-cigaretten för att ladda. Sen har vi då 2 stycken såna här. Så. Ursäkta. Det här är då alltså plast. Det är 2 stycken H2 förångare heter det här. Och du har vätskan. Och sen har du, alltså det här är 2 kompletta e-cigaretter. Du har ju liksom det här är ju då batteriet. Precis som på alla e-cigaretter. Och då är det jag nämnde innan när man laddar. Du skruvar ju helt enkelt bara på här. På detta sätt. Så. Och sen in i datorn. Oj. Eller då i väggen. Perfekt. Såna här kommer alltid färdigladdade till 80%. Jag har sagt det innan och säger det igen. 80% om jag inte minns helt fel. Så det är bara att trycka igång. Måste ju fylla på här först och främst då ju.
Och här har du till 1,5 milliliter kan du ha. Jag vet inte om ni ser det. Ni har en liten mätare där. Och här trycker man på den knappen 5 gånger. 1, 2, 3, 4, 5. Så startar den. Samma sak när man ska stänga av. 1, 2, 3, 4, 5. Så blinkar den och visar att den stängs av. Jag tänkte nu jag skulle ta och fylla en sån här och provsmaka. Smaken som jag har fått med den här gången är lakrits. Det är ingenting som jag har provat innan så att det ska bli väldigt intressant. Jag gillar ju lakrits, alltså när det gäller då godis eller halstabletter och den biten. Just den här modellen då, Ego T, om kameran vill fokusera där. Just den här modellen då, den är ganska enkel och ganska simpel och ganska liten. Jag skulle nog kunna jämföra den nästan i storlek som en iPhone 5S som ni ser här. Ungefär. Det är även på den här modellen fast. De här munstyckena brukar man kunna byta ut. Men det går inte, utan det är en enda hel. En enda hel här. Det är liksom ingen, det går inte att byta ut den. Så det är ganska snyggt ändå. Tycker jag. När man fyller på, skruva loss batteriet. Öppna underifrån. På detta sätt. Så ser den ut. Det lilla hålet där i mitten vill vi ju inte träffa, utan vi får hälla i sidorna här nu. Jag kommer inte ens... Oj gud vad den luktar lakrits. Oj. Du, den luktade lakrits. Den här innehåller 0 milligram nikotin. Och flaskan är som alltid på 10 milliliter. Tror jag den är. Ska vi se här om jag kan lyckas med det här då. Ganska komiskt. Här i flaskan är den gul. Men här är det genomskinligt. Jag tar inte och fyller den. När man har gjort det så tar man och skruvar tillbaka förångaren. Och den här ligger för övrigt på 2,4 ohm ser jag. Om man nu är intresserad av det. Och så skruvar man tillbaka. Så. Ser lite galet ut. När den är genomskinlig. Man tänker så här, aha, om jag nu vinklar på den så kommer jag hälla ut det. Men det gör man ju inte. Men ursäkta mig, jag är så fruktansvärt dålig efter Spanienresan. Vi kom hem bara för några dagar sedan. Här i alla fall i helt nu. Nu ska man ju vänta som 5-10 minuter ungefär. Men vi ska tillbaka den här så länge. Så. Under tiden som den står där lite grann bara, så kan jag ju säga då som sagt att de här prylarna kom ifrån sigoteket.se och det är en shop
som har otroligt mycket med just e-cigaretter att göra. Bemötandet är väldigt bra. Ja, nej, det finns inte så mycket att säga. Ni får helt enkelt klicka in. Länk kommer finnas här nedanför i beskrivningen. Och vi får se ifall det kommer att komma flera. Jag vet att vissa utav er har frågat om en del modeller. Så vi får se. Jag tänkte nu provröka den här. Det är lakrits. 1, 2, 3, 4, 5. Och så blinkar den ju att den startar igång. Får vi se här. Den är väldigt smidig. Det här är en perfekt liten grej att ta med sig i fickan. Jag har ju fått andra modeller och jag sitter här i min spelstudio är ju det här. Jag har lite green screen och grejer. Och alla modellerna har jag här borta sparade. Det kommer komma upp en video på det så småningom. Men vi provar den här nu. Får vi se hur den känns. Väldigt mycket lakritssmak. Otroligt lätt rökt. På den här modellen kan du inte ställa in luftmotstånd eller voltantal eller någonting sånt, utan det är liksom så som den är, så är den. Den ger väldigt mycket rök, otroligt bra. Den här, som jag sa, smakar väldigt mycket lakrits. Väldigt mycket. Jag vet inte om jag skulle kunna jämföra det med de här pingvinpastillerna eller lite kungen av Danmark. Men väldigt gott. Det var det faktiskt. Det måste jag säga. Så kolla in det här nu. För 299 kronor, vad får man då? Jo, du får 2 e-cigaretter. Du får en väska. Du har laddaren. Och USB-kabeln då givetvis. Nålflaska. Och den. Det här är det du får för 299 kronor. Har man planer på att börja röka e-cigarett, eller om man kanske är 2 stycken som vill sluta röka och börja med det här. Det här är ett perfekt kit. Du får ju liksom vars en till maken och en till hustrun. Till exempel. Så 299 kronor för det här, det tycker personligen inte. Alltså jag tycker inte det är farligt. Det är riktigt bra pris och det är verkligen vill man inte lägga så mycket pengar på det utan prova, kör på det här då. Det var faktiskt allt ifrån den här videon och glöm inte att kolla länken här nedanför i beskrivningen till sigoteket.se. Jag vill även ännu en gång tacka dem så väldigt mycket för att jag får den här möjligheten att göra det. Jag tycker det är otroligt roligt och jag hoppas att det kommer att komma fler modeller som jag får prova. Det gläder mig verkligen. Jag kommer även slänga en rad på min blogg om det här. prylmecka.blogg.se. Även den länken hittar ni här nedanför. Yes, så nu ska jag gå och ta lite varmt te så att min hals blir bättre. Och får väl även passa på att önska er en god jul, för att det är ju alldeles strax jul. Så till nästa gång så får ni ha det så bra och var rädda om varandra. Hej då!